Nu är det bara att hitta hålen. Och hålet är hittad! What the church is all about. Because this made it a one un... Tjena Rickaxet! Står du här och smular? Alltså folk säger att det inte är fint att säga så, eller liksom att det är bara värsta röjningsreplik på ett dåligt sätt liksom. Mm. Och jag tycker inte, alltså, jag tycker att det är rätt gulligt. Alltså, men tjena Rickaxet, står du här och smular? Kampen du har. Ja, det är ju fan så. The struggle is real. All struggles. All struggles are real. What are you? Vi ska snacka om smelling pussy. Hur ska vi ta det på svenska då? Stinkande fetta. Nej. Nej, det blir jättefint. För att hitta ett lite halvt fint sätt att säga det. Stark doftande fitta. Nej. Det är väldigt PK. Din... om vi säger ordet fitta också. Köra Issas grej. Alltså discofitta. Fast allmän discofitta. Inte bara disco-discofitta, men allmän discofitta. När hon säger discofitta så tänker jag att den fittan är fucking tunnare för allt och alla som kommer in bara... Ja, jag tänker på det som hon sa. Liksom, jo, alltså, men själva ordet. Jaha. Jag bara tänker bara... Fittan går runt. Fittan sticker fram. Varför har vi problem? Okej. Är vi redo för... podden? Ja. Smelling pussy. Smelling hand! Oh, smelling... Ja, jag tänkte också på vänner. Är det hon? Ja, vänner. Ja, hon Phoebe. Phoebe! Jag skulle fan vilja vara henne för en dag. Smelling hand! Tänk audiotod på den rösten, vet du. Mm. Måste jag ha dem? Nej. Yay! Hej och välkommen till Lesboland podd. Ikväll med er, ingen annan än jag, Blondie. Ja, och jag och Trin också. Jag är med. Yay! Go Trin! What's up, go? Ja. Du är pepp idag! Jag är pepp, men det är mest... Dels för att jag är konstant så jäkla nervös just nu, för vi ska ha träningsmatch på söndag. Mm. Och jag är nervös för det. Mm. Ja. Jag kan tyvärr inte vara med. Nej, jag säger svikare. Ja. Och hon hela tiden påpekade liksom, nej men alltså, that's just not my thing. Mm. Och jag kunde inte fatta hur man kan vara lesbian. Så ja, men det har vi pratat om, musik och fitta. Ja. Exakt. Så hur kan man... Nej, jag fattar inte heller. Nej. Så, vi, punkt. Så. Ja. Och hon inte liksom ville slicka fitta. Och det gav mig faktiskt... jag tänkte bara, hon är för snäll så hon kan inte säga att det luktar. Mm. Och genom att jag själv inte känner... Så då blev det inte liksom... Exakt. Så att jag var ju väldigt mycket, alltså... Undermedveten och osäker kring osäker, det liksom. Riktigt osäker. Hon, den här tjejen med... Alltså, nu var det liksom ett tag sedan. Så it makes me really uncomfortable. Och det fick mig väldigt osäker. Och det fick mig, du vet. För att jag frågade henne, vadå? Alltså är det inte allting som det ska? Hon bara, nej men jag brukar inte slicka fitta. Så jag vet ju inte hur riktigt det ska. Vadå? Ja. Och jag kommer ihåg att det första jag gjorde, jag gick till en gammal KK. Nu var det inte så att vi var ihop. Utan vi bara träffades i början liksom. Ja. Och då gick jag till ett gammalt rank. Och typ målades. Hon gick ner och hon bara sa så roliga saker. Hon bara, oh my god, this is so good. Och jag bara, yes, I know this it's story. It's not my pussy. It's not my pussy smells or tis fan. Utan det är bara människan som inte gillar det. Du vet den här storyn. Yeah. Men det här var ett tag sedan nu. Yeah. Det är några år tillbaka. Men ja, anyway, så det var, alltså den osäkerheten. Åh, alltså det alltså, du är så rolig. Du är inte en bra vän.
Du är inte bra. Det var, alltså det var en olycka. Jag vill inte prata om det här. Ja, men det är du som fortsätter prata med jävla tungorna. Ja. Okej, nu pratar vi. Vad fan är du för vän som inte tycker synd om mig som hade snittat fitta? Jag tycker synd. It's beautiful now. Jag tycker synd om snittade fittan, men inte pungkulan med var. Okej, okay. Ja, men den delen är väl lite äcklig. Så nu, om någon där uppe i samma sitta, de behöver faktiskt försäkra sin fitta i Folksam för att ja, ni är lika klantiga som jag. Comment. Jag vill veta. Jag vill veta att det finns fler människor som är lika klantiga som jag. Alltså, just don't let me hang. Don't let me be alone. Because I will regret this. Oh my. Jag totalt ignorerar dig. Men, som sagt, förutom den incidenten så har jag faktiskt inte hört att min fitta luktar. Bra! Så! Japp! Vet om det. Det stank. Vi snackar om Stanley Pussy. Ja, vi tar paus. Vi kommer strax tillbaka. Hej. Är du verkligen så? Ja. Men, det är fett äckligt. Jag vet inte vad det var. Du har löpt den eller? Så. Så. Förlåt. Ska vi börja på det om då? Nej, jag vet inte riktigt om jag vill. Stopp. Nu kommer folk tro att jag har en var boll. Det var verkligen jättelänge sedan. Vi tar en paus, vi tar en cig. Ja. Nobody wanna know about my pussy. Nej. En vana. En vana, det är en rutin. Alltså jag älskar att det blir blött en det är en rutin. Toffla. Ja, okej. Nu går jag. Vill du ha mer kaffe? Nej, det är kaffe med skum. Det är kaffe, det är latte. Det är en kaffe latte. Det är kaffe latte, men om det ser jag. För att det är ändå fredag. Jag har faktiskt lite problem med vissa grejer. Typ om man ställer sig, har du tänkt på det? När man ställer sig in på att någonting ska smaka på ett visst sätt. Och så dricker man det och så blir det en annan smak. Och så blir man så jävla besviken. Typ om jag frågar Emma efter bubbelvatten så har hon missat att jag vill ha bubbelvatten. Och så häller hon kranvatten. Och så ska man dricka det och så bara testa någonting annat än vad man ställt in sig. Eller typ kaffet och så glömt socker. Och så bara, alltså den besvikelsen är jättehemsk. Det är det hemskaste som händer i mitt liv. Nej. Jag finns här för dig, vännen. Jag finns på Messenger. Ja. Jag är på att snacka fitta nu, eller? Ja. Bättre fitta. Jag tänker på sex. Hej och välkomna tillbaka. Trillen har hämtat lite frisk luft. Ja. Kommit på andra tankar. Ja, jag tänker på sex och jag är glad. Ja, men alltså, det är kul att tänka tillbaks liksom, alltså, för man har ju liksom, med vissa passar man bättre än med andra, och sen har man haft liksom någon som man är verkligen grym sex med, och man bara, alltså det sker sig relationsmässigt, men gud vad vi hade bra sex. Du hade bra sex med Frozen. Ja. Ja, det var det, och det var kul. You go girl. Jag gillar när du är så här pepp. Jo. Så, tillbaka till smelling pussy. Ja, det har jag också varit med om. Alltså, jag vet inte, alltså, jag har fått höra att jag liksom smakar eller luktar. Och det är jag glad över. Alltså, även om jag har gjort det. Och att ni, någon av er, ingen av er har sagt någonting. Jag är väldigt, väldigt tacksam över det. För jag vill inte veta. Samma går liksom för mig. Liksom tjejen jag är med lite liksom, har liksom inte så bra pH-värde. Jag säger aldrig någonting, alltså jag skulle aldrig någonsin säga förrän jag bara, jag bryr mig inte. Men jag tänker så här, har du en ofräsch fiffi? Fast ofräsch betyder inte med dålig pH-värde. Ja men okej, okay, same. Det är inte så. Nej, nu har vi det rätt. För jag tycker det är två olika. Okej, okay, om du menar en sämre pH-värde. Okej, okay, då kan man oavsett inte göra någonting åt saken. Okej, men det är inte som att man inte har tvättat sig. Nej, det är därför jag säger ett ofräsch. För mig är det
i alla fall personligen, i vilket fall som helst. Mm. Är det liksom att det smakar för mycket eller luktar för mycket eller så. Alltså jag bryr mig inte. För att jag tänker liksom, okej, okay, men jag tvättar det rent. Ej! Jag bara, okay. Så tvättar man den. Sen är det rent. Så okay. Det är bara liksom första 5-10 sekunder som det liksom kanske luktar eller smakar med. Men sen tvättar man det rent och sen har man grym sex. Så det är all good. Du menar att tvätta rent med tunga sats? Japp, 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 japp. Okay. Absolut. Mm. Så jag bara, oavsett vilken pH-värde eller när man har, hur ofräsch eller fräsch det är, så jag bara, I would lick it anyways. And I won't complain, alltså. Ta en liten korg. Fyll den med lite roliga pussy stuff. Ja, man kan köpa glidmedel med smak och sånt. Ja, exakt! Och det behöver inte liksom, det kan man göra oavsett. Och så kan man göra det mer som en sexgrej, du vet. Okej, okay, jag vill att du ska ta hand om det så vi kan göra det här. Alltså du vet att man bemöter som en liksom. Ja, antingen gör du det på ett sånt sätt där du liksom undviker att faktiskt säga någonting. Ja, och då är det liksom så. För då kan man ju faktiskt göra det. För jag tror att om man gör det på ett snyggt sätt så tror jag, om man, det vill säga om man har svårt att faktiskt säga det. För att också, det är det som är grejen. För att om jag tror också att det finns såna tjejer där ute. Om man säger bara du, alltså vet att alltså, det luktar inte riktigt som det ska. Du tror också att det finns såna tjejer. Bara, men du stänker ju också jävligt äckligt, men jag klagar inte. Du vet att det kan finnas den. Om man tar en liksom defense. Exakt, och du vet genom det. Så istället för att göra någonting så att man trycker ner den andra partnern. Och det kan gå helt fucking way. Alltså, du vet. Så att jag tror att alla känner ju sin partner på vilket sätt man kan ta det på, förhoppningsvis. Och känner du verkligen att din partner är samma, men det är ju en äkta gemen som lika fucking gillar. Du, ta en liten korg och köp lite prylar och sätt ihop det och ge det som en nice sexy times då. Bara, cause I love you and I wanna do it. Alltså, det är nog bra idé. Alltså. Mm. Fan, jag har en bra idé. Det har du fan alltså. Ibland så är stjärnorna rätt lagda. Slicka fitta, håll käften. Ja, alltså. Ej, det är en fitta. Alltså, det är gudomligt oavsett. Ja. Det är så det är, alltså. Men, ja. Gud vad jag är gay, alltså. Uff. Kör vi överdrivet gay. Fan, du kan det. Du har en gay-podd. Du snackar om fitta och du säger hur mycket du beundrar när du skiter i. Om det luktar eller smakar illa, you just do it. Ja. Men aja baja på dig, alltså. Så jäkla gay. Can you be more lesbian? Ja, jag tror det fan inte alltså. Om man inte kan prata med sin partner att det faktiskt, okej, okay, det är, för det, jag kan tänka mig att det finns säkert fittor där ute som bara, oh my fucking god, alltså du vet, du vill ha gasmask eller cyklop. Och gör någonting, alltså gör det på ett roligt eller fint eller lättsamt sätt. Men gör någonting istället för att må dåligt själv. För sen vill du inte gå ner, du kommer göra den personen oro. Förstår du? Du sätter så här, du hamnar i fel spår och du, alltså. Jag rekommenderar att prata med sin partner. Alltså kan du inte prata med din partner? Ja, kanske du ska fundera vad din relation egentligen går ut på.